Hej och välkomna till Redeye. Railcare släppte nyligen sin bokslutsrapport och släppte även nya finansiella mål. Och med oss här idag har vi vd-koncernchef Mattias Remal. Välkommen. Tackar. Ja, vi kommer in på de nya finansiella målen alldeles strax tänkte jag. Men era bokslutsrapport då, om vi tar den först, så hade ni ju god tillväxt och även resultatförbättring year on year. Jag hade kanske hoppats på ännu lite bättre resultat, men vad säger du själv? Ja, men det är en stabil rapport så som jag ser på det, och vi fördubblar vårt resultat från i fjol då vi visserligen var tyngda av en hög inflation, men vi har också tagit en del extra kostnader under det här kvartalet som vi kommer komma in på lite mer sen då. Så att tittar man ändå överlag så är det en stabil rapport. Vi tar de olika segmenten här då uppifrån och ner tänkte jag, och Entreprenad Sverige, hur gick det för er där? Ja, vi hade, när vi gick in i kvartalet, väldigt mycket planerat jobb. Tyvärr så kom ju vintern väldigt tidigt i år. Så det innebär att en del av de planerade jobben har vi måste skjuta på framtiden. Det är ju så när det blir kallt i backen så har vi problem att både utföra liningjobb och även jobba med våra railbackmaskiner, i och med att där är det vakuumteknik och att vi suger upp materialet så att säga. Så när det fryser till då är det svårt att jobba med dem. Å andra sidan, i och med att vi bedriver också en snöberedskap och snöhantering, så den verksamheten kom igång väldigt, väldigt tidigt. Men man kan säga att den uppsida som vi har av snöprojektet, det väger inte upp att vi tappar någon jobb. Det är lite olika utformning på de kontrakten som gör att vi tappar mer än vad vi får tillbaka så att säga, på snöprojektet. Ja. Och hur ser det ut för den här delen när det gäller pipelinen inför det här året? Ja, men överlag så ser det bra ut. Alltså det är väldigt mycket diskussioner nu om behovet av ökat, och det har vi ju pratat om i många, många år. Men det är en annan diskussion just nu. Och vi ser också att det är bra med jobb som ska planeras för den här kommande säsongen. Så att jag tycker det överlag ser väldigt positivt ut. Ja. Entreprenad utland då, UK, måste vi väl också säga någonting om. Det går fortsatt lite på sparlåga. Ja, det gör det, och samtidigt som vi är inne i den sista delen av kontrollperiod 6, eller den planperioden. Och det här har vi sett förut när vi är i slutet på de här perioderna, att man dels tar pengarna slut och sen är man försiktig med att planera in jobb. Så att det kan bli lite ryckigt här i slutet. Den nya perioden tar ju vid det här 1 april. Så nu ska vi också då förhandla ramavtal med Network Rail. Och min förhoppning nu är att vi kan verkligen påvisa att de här maskinerna behövs i England, att de också vill upphandla större volymer än vad man har gjort hittills. Ja, absolut. Ja, och så det är numera definitivt största segmentet Transport Skandinavien. Det tuffade på ordentligt, såg det ut som. Ja, men det gör det. Och vi har ju nu i år har vi ju kört, och jag uttrycker det fullt för LKAB, Kaunis, och sen har vi även de här beredskapsloken då, som är i full drift från 1 januari. Till det så har vi också haft en del entreprenadtransporter in i det 4:e kvartalet. Så att det är en verksamhet som har fungerat väldigt bra. Sen var det ju tyvärr då ett stopp på Malmbanan här den 17 december. En väldigt stor skada på spåret som har tagit lång tid, och man är ju inte igång än. Så att det här visar ju på behovet av att järnvägen i stort behöver vara mer tillförlitlig och robust, så att vi kan utföra de transporter. Det är enorma värden som går förlorade när sådana här saker inträffar. Sen är det för våran del inte får någon större ekonomisk konsekvens. Det har ju med utformningen på våra avtal att göra, men det är lika fullt väldigt förödande när sånt här sker. Vi vill ju själva se till att göra våra kunder nöjda och köra så mycket som möjligt. Så att, det här var ingen rolig händelse, så att vi får hoppas att det var sista gången i den här omfattningen i alla fall. Just det, jag såg att ni passade på att genomföra underhåll också på en del lok där. Ja, det är en del i att vi tar en del kostnader nu. Det är klart att när det händer sådana här saker, vi fick ju ganska tidigt indikationen också nu på att det var en större skada på spåret så att säga. Så att vi passade på att ta in dem. Vi vet ju att nu när spåret öppnar då är det fullt ös som gäller, så att då ska vi köra ordentligt.
Det kanske jag ska nämna också då våra lokverkstad som ingår i det här segmentet. Där har vi fortsatt en väldigt hög volym. Det som påverkar resultatet här, även om vi avräknar en del större projekt så är det ganska varierat mellan kvartalen. Men i grunden en väldigt bra volym. Och vi ser det också framöver. Ja, och sen då maskin och teknik. Ingen extern försäljning att tala om under kvartalet, men ni jobbar på med MPV:n. Ja, vi jobbar på med MPV 2 och även 3. Och båda den första 2:an här som kom först ut, där står vi kvar att nu under året här så vill vi ut med den i produktion. Får vi senare bli exakta, men testköra och sen ta ut i produktion. Men det som har varit fokus förutom MPV-utvecklingen här, det är försäljning. Där vi har varit mer aktiva nu under fjärde kvartalet än vad vi har varit på ganska länge faktiskt. Så att vi har tagit både en del kostnader, men vi har framförallt ett ökat fokus på att nu försöka komma till det läget att vi kan sälja de här maskinerna också, eller liknande maskiner, åtminstone den teknik som vi har utvecklat till externa kunder. Så att här har vi lagt ganska mycket kraft och krut och kommer även att göra i framtiden. Just det. Och då kommer vi lite grann in på de nya finansiella målen där delvis också. För ni säger ju här nu att ni siktar på 1 miljard år 2027 i omsättning. Tidigare sa ni 800 miljoner. Och nu så ska ni ha en ebit-marginal om minst 13%. Och tidigare så var ju det målet 10%. Ja, vill du berätta lite? Vad är det som får er att känna er mer konfidenta och optimistiska här om framtiden? Ja, men sen vi satte de här tidigare målen så har det ju, i år har vi vunnit dels ett stort kontrakt vad gäller beredskapsloken. Men sen ser vi också nu de här stora projekten som är på frammarsch, de gröna projekten uppe i norr. De kommer ju längre i sin planering och när man får mer information om de här projekten och ser liksom hur ska logistikkedjan se ut, så kan vi konstatera nu att behovet av järnvägstransporter kommer att öka. Och där vill vi vara med förstås och kunna få förtroendet att teckna en del avtal framöver. Sen har vi också maskinsidan som vi var inne på. Förhoppningen nu, och vilket vi också kommer att lägga ökat fokus på, som sagt, att försöka sälja maskiner. Och till det är lokverkstad som har vuxit så det knakar här sista åren. Behov av att utveckla den verksamheten mer. Så att jag skulle säga att alla verksamheter har en stor utvecklingspotential och nu spänner vi bågen. Så att vi känner att 1 miljard och 13% det är en väldigt stark utveckling från där vi står idag. Men jag tycker att ribban ligger på en bra nivå nu. Ja, jag förstår. Ja, jättespännande att följa det och er verksamhet i övrigt förstås. Och tack för idag Mattias, så ses vi här nästa gång. Tack så mycket. Tack.